jag vill veta mer, jag vill förstå mer, jag vill kunna mer. Det blir liksom en del av ens liv, det är någonting mer, det är inte bara ett jobb. Det här är mitt andra hem, jag kan ha semester här och inte bara göra det jag vill, bara skapa och så. Under, när det är lov på skolan, då har jag semester här. Jo, men det klickar till i mig när jag kommer hit på morgnarna. Det är vackert. Det är inte alla som känner till Hagaberg. Bakom häcken finns vi. Men Hagaberg är ändå väldigt utåtriktat också. Alltså, vi har kulturkvällar, vi har konferenser, vi har restauranger. Alltså, det öppet för andra människor att komma in. Man lär sig nya saker hela tiden. Jag utvecklas ju som människa hela tiden. Erfarenheter som många av våra deltagare har är erfarenheter som jag inte har. De vet ju lika mycket som mig, fast andra saker än vad jag vet. De ser världen på ett annat sätt. Man är ju på ett sätt en deltagare själv, hela tiden. Jag får gå in med en tanke, med min begränsade tanke som jag uppfattat det. Och sen blir det mycket större när jag har fått vara här och höra hur andra tänker. Och så får jag möta alla andras tankar kring just den här frågan. Och så kommer jag ut med en mycket större tanke. Det gillar jag. Du vet, när jag började som elev, då var jag livrädd för synskadade, jag var livrädd för invandrare. Men nu, jag har växt här. Det var ju en by från början eftersom att det inte var vandrarhem utan internatboende. Och självklart en by där man liksom verkligen levde tillsammans, det var ju ett kollektiv. Lärarna bodde här. Personalen bodde här. Men en by var det ju. Med en landsbygd runt omkring. Och nu har vi ju... Alltså dels ett mindre internat. Så det finns ju fortfarande de som bor här. Vi har anställda idag som lagar maten. Sköter parken. Men vi har också Origo som är vår arbetsträningsverksamhet. Som, där man får vara med i det. Alltså det är ju jätteindividuellt vad det är som berör. Det går ju liksom inte att generalisera, men jag tror att det handlar otroligt mycket om att bli sedd. Att du är någon. Att någon ser dig. Att du får vara med i en gemenskap, att du inte är ensam. Alltså det finns människor som går förbi Hagaberg varje dag. Det är de man liksom vill fånga för att de också ska få ta del av det här som vi som redan en del av Hagaberg vet om liksom, eller känner till.